Oskar, det gick vägen till slut. Ni var lite pressade där till slut, men då hände vad då? Berätta själv. Ja, jag fått bra inspel av Joel. Och så var det bara att vända sig om och dra dit han, så det var skönt det. Att vi kunde, ja, dra ifrån även fast vi inte spelade så bra. Ja, jag hann knappt se. Var knackskott, va? Ja, det var det. Vände om och bara drog. Det har du lärt dig av Jonas Edling. Ja, man har väl det. Du har varit där uppe i hetluften. Ja. Hampus, du har inte varit så mycket i den hetluften. Nej. Men här var det het nog, eller hur? Ja, jämfört med Sandviken-matchen så var det lugnt. Det var så? Det var den svettigaste? Ja, Sandviken var värst. Okej. Men det blev lite tufft här, du hade en del att göra. Ja. Du var ute och flaxade ordentligt där borta en gång, såg jag. Ja, lite missbedömningar i bollstudsen, men annars så ja, full ett godkänt betyg ändå. Ja, det tycker jag, verkligen. Och Joel, kapten, Willemsson med bucklan, ja. Ja. Som glänser så fint. Ganska häftig match, finalmatchen då, va? Tajt ja. Och dramatiskt. Ja, det var bra tryck på allihop tycker jag. Mm. Så går jag upp och ner, vi hade bra fart i början och... Ja, det var bra tycker vi överlag. Ja. Ni dominerar ganska rejält tycker jag i första delen av första halvlek. Men sen började det liksom jämnas ut. Och sen på slutet här, då var det ju Villa som drev väldigt mycket. Ja. Kände ni det där då att nu, oj shit, nu börjar det närma sig slutet. Vi ska hålla det här liksom. Ja, det kändes väl. De pressade på bra slutet, men jag tyckte väl inte bra ändå. Mm. Var det här bästa matchen tycker du i turneringen? Eller var det någon annan som Hampus inne på, Sandviken, tufft? Ja, bra matcher överlag så tycker jag. Men den här får man vara bäst tycker jag. Okej grabbar, grattis, tack ska ni ha. Pinch, kan jag få en snabb kommentar? Ja. Känslan? Ja, alltså utifrån två rätt trötta lag tycker jag är en skaplig match ändå. För att vara andra match. Så det syns att isen har varit med om en del under helgen och spelarna har varit med om en del. Men det blir ju till med tillräckligt dramatiskt att det ska bli underhållande. Och väldigt spännande till slut där när Villa trycker på ganska hårt och så... Då får kommer han... det förlösande målet där? Ja, det är bra gjort. Sen har vi en jävligt bra målvakt som står emot när det blir några giftiga lägen där. För Hampus fick göra det för namn annan dag. Ja, en härlig seger. Ja, vi har aldrig vunnit Svenska Cupen för det, så det var bra. Okej, framtiden ser ljus ut. Ja, det gör det. 1, 2, 3. Ja!